Jag ska bestämma värdet på x om y är lika med minus 4. Och Jag ska utgå ifrån den här ekvationen. Så här Det jag gör är att jag ersätter y med minus 4 och löser för x. Så Jag får då att 5 stycken x plus minus, det är minus 4 här då, är lika med 36. Jag tar och adderar 4 på båda sidor. Så får jag att 5 stycken x är lika med 36 adderat med 4 som är 40. Och sen delar jag med 5 på båda sidor. Den och den tar ut varandra så x då är lika med 8. Så x värdet är 8 om y värdet är minus 4.